Ja, men hallå allihopa! Då är vi tillbaka i Fort Lauderdale med TV Team Sweden och Göran Peters, vår egen amerikanska Trump-expert. Han är expert på mycket, men hur fan är det idag, Göran? Är det bra? Ja, det är bra, bra. Ja. Idag ser det på oss Trump-supporters lite ljusare ut på himlen. Ja, det är underbart, det är underbart. Jag får börja med att säga att igår var jag ju och såg Malmö-Chelsea och det var faktiskt Malmös bästa match i Champions League hittills. En 1-0-förlust mot Chelsea, det är okej. Okay. Vi hade många anfall, vi kunde gjort mål också. Och då skojar jag med mina tittare att jag är ju född i Malmö men uppväxt i Stockholm. Så att när jag pratar skånska, då är det min tvillingbror Timpan. Så ifall någon undrar nu så är Timmen i tvättstugan. Så att det inte blir confused här med mina dialekter. Men det har blivit rätt skojigt med det faktiskt. Och jag känner att när jag kör ensam med dig, Göran, kan jag inte sitta och snacka stockholmska. Det är ju så in i helvete löjligt, eller hur? Ja. Ja, det är bra. Så vi får se här nu om Christos Wexit kommer in. Men han är också rätt rolig på dialekter. Så att det är mest när jag kör för det allmänna publikhavet som jag faller tillbaka i min lilla stockholmska. Men i alla fall, skit i det nu. Nu ska vi underhålla tittarna här om USA och val och annat. Och jag tog den här bakgrundsbilden idag därför att de flesta kanaler säger ju det att det går åt pipan för vår kära toalett, bidén. Och 71% av amerikanska folket tycker att det går i fel riktning, som det står här, wrong direction. Och ja, folk har väl buyer's remorse och längtat tillbaka till Trump, eller vad tror du? Ja, men det har ju visat sig i det här valet som var igår. Det var inte bara i Virginia, det var i New Jersey, det var Ohio, det var i Minneapolis, Texas och Suffolk och liknande. Det visade sig att det amerikanska folket har sagt att det här är rent felaktigt ni håller på med demokraterna. Till exempel i Suffolk, där tog de bort det där med cash bail. Det vet kanske inte svenskarna vad det betyder, men när man blir intagen i fängelse betalar man sätts en bail. Så kan man komma ut och vänta på rättegången. Men det blev ju rent vansinnigt. Folk bara gick in och ut, in och ut därför de inte hade någon, skulle betala någon cashback. Men det ändrade folket i samband på. Uppe i Minneapolis så ville de ju ta bort polisdepartement. Och det stoppades det också. Det var några få svarta som höll på att pressa på det, men det gick inte där heller. Och det är ju vansinnigt att det inte har polisdepartement. Nere i San Antonio som är en demokratisk, rätt starka San Antonio, Texas. Där blev överraskande en republikan som slog ut en demokrat i stadshuset. Och du vet, men det stora är ju den här junglen i Virginia. Detta är ju en skräll. Fyra dagar sedan var Kamala Harris där och sa att vad som händer i Virginia, det visar rätt så mycket på vad som kommer att hända i 22 och 24. Och det får hon trodde ju då att McAuliffe skulle vinna lite. Och så nu när han har förlorat så får hon ju äta upp det. Så nu kör ju republikanerna stenhårt med den i reklamen. Alltså, Kamala Harris sa vad som händer i Virginia, vad som kommer hända 2022-2024. Hon gör bara dumma saker, den här Kamala Harris. Men det gjorde väl även Biden, stod ju i Skottland och sa att han skulle vinna. Men jag följde ju det här igår på Right Side. Jag tycker det är den bästa kanalen. De visar live hela tiden, Right Side Broadcasting. Och jag har inte känt till de här statsvalen så noga förrän ganska nyligen. Men nu har jag följt han och läst på lite om han Glenn Youngkin. Och det var ju en trevlig first lady han har till fru och barnen där och allting. Och det var ju spännande att höra folk som blev intervjuade. Och att mycket handlade om skolan. Han pratade mycket i sitt vinnartal då om att han ska sänka skatter och titta på det här med bensinpriserna. Det var en mängd saker. Men det viktigaste som jag förstår på många nyhetskanaler är att han vill ge makten tillbaka till föräldrarna, att inte skolan ska kunna tvinga på eleverna, alltså critical race theory, ja. En mängd annat. Och hur ser du på det? Kommer inte det att sprida sig i USA att föräldrar vill ta tillbaka rätten till deras barn? Det har visat sig överallt. Det är vilt vansinne den här McAuliffe höll på med. Det slår ju stenhårt över hela
Detta är en stor förlust för demokraterna. Därför de tappar det de hade, de oberoende. De oberoende hos kvinnorna i suburbs. Därför de anser det är helt vansinnigt. Så de har tappat alla de hade byggt upp innan. Det har de tappat nu. Så nu jag tror stenhårt att vi var 50-60 på nya representanthuset. Och vi kommer att vinna senaten om ett år. Om du tänker efter vad som har hänt i Amerika. För mig som bor här i Amerika, på ett lördag, med underbart väder. Man kan inte ha bättre väder än vad vi har. Blå himmel, brys, en liten brys i palmträden. Varmt i vattnet mesta delen av året. Eller så går man till poolen på några månader på vintern. Därför de värmer upp poolerna. Så det är helt underbart att bo här. Det är bästa stället. Jag har bott över hela världen. Jag har bott i Afrika, jag har bott i Sydamerika, jag har bott i Mellanöstern, jag har varit i Asien. Det är det bästa. Jag har bott överallt i Amerika. Jag gick i skola i Phoenix, Arizona. Jag bodde i San Francisco. Jag har bott i Houston, Dallas. Jag har bott i New Jersey, Manhattan. Det här klimatet är det bästa vi kan hitta. Glöm inte att du har bott i Summit, New Jersey, där vi båda har bott. Men faktum är att det var väldigt bra att du kom in på det. Stick det gärna på oss stackare som sitter här i Sverige och Falafel City. Hur bra du har det där. Jag bara gör det bara. Men Det är många svenskar. Det är 2,500 svenskar som har kommit hit från Sverige. Sen är det även 125,000 som är svensk anhöriga till svenskar och liknande här. Men de kommer den ena efter den andra. Därför vädret är ju bra. Och språket, alla kan ju svenskarna kan ju engelska, så det är lättare. Och om man är på andra ställen så ska man lära sig ett nytt språk, spanska, franska eller thaiska eller vad det är. Men här är det engelska, det går lätt. Och sen har du betydligt mer säkerhet. Och sen är ju politiken åt det hållet som vi gillar, konservativt, Trump, Ron DeSantis, alltså läget, det fria landet. Du sa en slogan förra gången, kommer du ihåg den? Make America Florida. Precis. Det visar sig, han är ju den ledande guvernören i hela staterna. Yeah. Vi har ju knappt någon, det är inga som dör. Det är mycket färre människor i Florida som dör över 65 års ålder som dör än vad har varit de senaste 10 åren. Så någonstans har de tagit den där dödligheten från cancer, diabetes eller vad det nu är, och satt i det där på sjukhusen fick $13,000 om de skrev ut covid. Så vi är nere på noll eller en kanske som dör. Och sen är vi nere på 1,000 nya om vi tar tester och sånt. Det är Han, allting är öppet. Vi har ingen mandat. Vi har tvingats ingenting. Och vad Santos har kommit ut och sagt. Jag erbjuder alla poliser där de har mandat att ha på sig och ta vaccin. De kan komma hit. Jag ger er $5,000 för att flytta till Florida. Ja, precis. Så är det. Och sen en annan sak. Sen har han sagt till stora företag. Kräver ni mandat, begär att de ska ta de här vaccinen, så är det, så får ni betala $5,000 per person. Så han sätter tryck på alla människor. Allting är fritt här. Allting är ju... Allting det är så normalt här. Vi lever som normalt. Fullständigt normalt här i Florida. Allting är ju kanon i Florida, det vet jag ju med. Jag har bott där många år. Jag bara väntar på att vissa saker ska lossna, så ska jag försöka åka tillbaka och jobba och bo i Florida igen. Det är det som är min plan. Du vet ju vad vi jobbar på. Försöker fixa. Men för att gå tillbaka lite, jag kom på en annan fråga sen som vi kan ta. Det har ju med dig att göra. Vi har ju presenterat varandra innan, så vi vet nästan alla på våra kanaler vad folk har för bakgrund. Och du har en väldigt spännande bakgrund. Men vi tar det lite senare. Jag vill bara börja med frågan, när man tittar upp att det finns 30 röda stater i USA och 20 blå. Och nu går det ju mer och mer åt det som vi kallar Trump-hållet, bara för att ha någon indikation på vad vi menar med GOP och alltså partiet då och konservatismen och det. Och tittar vi då på New Jersey då,
där Chris Christie var ju i, tidigare guvernör. Och jag vet inte vad han som är guvernör nu heter, men det vet säkert du. Men Jack Chiatardelli som då utmanar, och det var ju val i New Jersey igår också. Han utmanar en väldigt rik man som heter Murphy. Just det, Murphy. Som var på Wall Street. Och hans ledning har sjunkit och sjunkit och sjunkit. Nu leder han bara med några 100 röster. Det är 50-50 snart. Jack leder med 800 röster. Okej, men det var några tusen igår. Tror du han behåller ledningen? Finns det en chans att han vinner? Visst finns det det. De är jättenervösa, demokrater. Det här slår ju på det här att Biden har gått runt och sagt att vi supporters för Trump, vi fattar inte vad som gäller. Med alla de här 3,5 miljarder, triljoner av dollar, yeah, att läggas ut på allt möjligt trams. Det är helt vansinnigt om du tittar på vad han vill göra med de här pengarna. Och var ska de komma ifrån? Ja. Nej, det är ju rena lögnerna Biden står och säger rakt upp och ner att detta är ingenting som kommer att öka på statsskulden. Det här är detta är redan betalt och det ena med det andra. Jag såg ju då, med tanke på de här valen då, i dagarna här nu, så såg jag igår att republikanska, bland annat han, Jack Scalise heter han, va? Det var väl, eller Steve Scalise. Var det han som blev skjuten på baseballplanen? Det var det, va? Ja. Han och några andra presenterade någonting igår då, att allting som handlar om säkerhet, våld, alltså crime, ekonomi, ja, skolorna, alltså rubbet, så är den lista då på att republikanerna och Trump-sidan då leder med allt från 13 till 28 poäng. Allt det viktiga leder ju GOP över demokraterna, så de har väl satt sig i någon sorts fälla, demokraterna, känns det som, med de här programmen som är fullständigt vansinne, eller vad säger du om det? Men det är ju så att ekonomi, vaccin, allting, så har nu folk trötta på vad som händer. Det här att de här, de får inte ordning på det. Morden har ökat katastrofalt i de här blåa städerna. Och vad som händer är, jag lovar dig att det är väl en 65 000 människor som flyttar från New York ner till Florida. Bara från New York flyttar det. Den ena efter den andra. Jag har ett antal nya vänner här som kom från New York. Och de har åkt tillbaka några dagar. Se hur det är och fixa med sina lägenheter och de har sålt dem. Alltså det är kriminellt, säger de. Så dåligt det är i New York nu. Du måste ha vaccin var du än. Du kan inte gå ut, du kan inte göra något. Alltså ja. Hela New York. De kastar ju en massa sopsäckar inne på de Blasios guvernörspalats. De fyllde hela jävla palatset med sopsäckar. De var trötta på. Ja, han är väl den sämsta borgmästaren i Manhattan, i New Yorks historia, har jag hört. Du måste ju tänka på det att över 30% av alla fire, law, polis och sophämtare, de går inte med för de har inte vaccinerat så de får inte jobba. Hur kan du köra nu? Hela stan kommer ju falla ihop. Ja, så när polisen och brandkår och sjuksköterskor och andra som har kämpat med det här nu i ända fram tills vaxet kom och nu under. Det är därför jag hoppas så mycket på att den här Jack Chiatardelli ska vinna New Jersey. För det ligger ju precis bredvid New York. Och det skulle vara så intressant att se en utveckling, en skillnad nu. Både fram tills mellanårsvalet nästa år och sen presidentvalet 2024. För att det är många av mina vänner i Amerika, du vet. Jag har en kompis i New York som du vet, Tito. Och jag har ju före detta kollega och lång vän sedan 80-talet, Barry Guilford, som pratade med 2 timmar igår. Han är jättedeprimerad. Han bor i Charlotte i North Carolina. Och han sa bara att Tim, alltså, America is shit. Det är shit. Här kan man inte vara längre. Det är sån skit allting med det här vaxtvånget och det och det och det. Så det behövs ju verkligen att make America Florida. För att Florida och kanske delar av Texas och South Dakota och nu då Virginia och där är ju andra stater som,
Men det här håller inte, detta är en total kassering av ett helt land. Så ingenting stämmer längre där med land of the free och sånt. Alltså, det här måste ändras alltså. Så vad tror du? Vad tänker på det? Trump gjorde Amerika independent av energi. Nu stängde han ju ner den. Han öppnade den ryska Nordsjö pipeline och stängde Keystone pipeline mellan Kanada och ner över Dakotas. Och sen gick han till Middle East och Tiger och ber om att de ska öka produktionen. Så att vi köper mycket olja från Ryssland just nu. Det finns inte en sak som för oss som bor här som han har gjort positivt. Det finns inte en enda liten sak som Biden har åstadkommit som är positiv för oss. Ja, alltså, jag tar Trump kan säga vad fan som helst till sina människor och folk och göra uttryck och sånt där. Men titta på hans policy. Den är ju helt fantastisk vad Trump har åstadkommit och kommer att åstadkomma. Och det är det folk säger nu. Vi hade så bra. Jag fyller tanken på min bil $20 med Trump. Nu får jag betala $42. Och den är på väg upp. Ja, nej, och jag menar, jag såg ju senast Ingram Angle och några andra amerikanska program de sista dagarna här att under Trumps tid, nu kommer ju Gunnar oss ju. Under Trumps tid var ju tappade jag bort, men bara för det. Hallå Gunnar, får man hälsa på dig också? Tjena, tjena. Hur är det? Det är bra. Här sitter vi live och pratar om Trump, så nu är du med i sändning. Jaha, okej. Vi pratar mer sen Gunnar. Ja. Nej, men de sa det att när Trump gick ut Parisavtalet, sen efter Trump gjorde det så har ju USAs utsläpp sänkts markant. Men det gjorde det inte i de länderna som var kvar i Parisavtalet. Och nu har det ökat med Biden. Och då frågar de sig så här, om de inte får lov att fracka efter gas, vad måste man använda då? Olja. Om det inte finns tillräckligt med olja, vad måste man använda då? Kol. Och vilket säger ni är sämst för miljön? Kol. Och ändå har han förstört så mycket bara för att han inte tålde att Trump hade gjort någonting bra. Får man vara president i Amerika och vara barnslig, frågar jag mig alltså. Alltså, demokraterna har kommit ut med en poll som säger att det är inga som vill ha Biden ytterligare 4 år. Så han är körd redan nu. Kamala Harris kan man inte ha. Nej, det går inte på något sätt. Nej. Jag måste säga att den här jungeln, han sa det första han ska göra första dagen. Vi tar bort skatten i Virginia på groceries, alltså hushållsmat. Ja, det sa han, ja. Just det. Det är en liten sak, sen med skolan och allting. Alltså, tänk på det, lieutenant governor är republikan. Hon kom hit som 6-åring från Jamaica på 60-talet. Hon är alltså en republikan, men hon är svart. Du har ju det här med race kan de inte köra längre. De har ju försökt desperat att alltid hänga antingen på race. Men det går inte längre. Nej. Det amerikanska folket accepterar inte det. För vi känner inte det. Vi ser ingen rasskillnad när vi är ute på gator och träffar folk. Vi ser ingen sån skillnad. Det är bara de här jävla politikerna som försöker söndra på oss. Nej, jag såg det. Hon, den här kvinnan och hela hennes familj och barnen och allting, de höll ju ett vinnartal där innan Franklin kom in med sin familj. Vinsam. Ja, just det. Nej, det var och publiken jublade och de var glada för allting. Och som du säger, en sån liten sak som en skattesänkning, billigare bensin, att föräldrarna, de sa ett jättefint talesätt tycker jag, att någonting i stil med, på svenska blir det väl någonting i stil med att vi ska inte lära barnen vad de ska tänka. Vi ska lära barnen hur de ska tänka. Och det var ju liksom en stor skillnad mot vad som händer det här med CRT och en massa annat. Tänkte komma in på en annan sak. Jag har ju en kompis från Jordbo faktiskt. En skolkompis från när jag var liten. Han har bott i
Jag tror till och med att det är Virginia. Det kan vara South Carolina. Jag ska låta det vara osagt. Men han är pilot för Southwest i alla fall. Och han vaxade sig bara för att hans frus föräldrar är väldigt gamla och lite fragile. Så de kunde inte hälsa på där, menar de på, om inte han vaxade sig. Men han är helt och hållet på de ovaxade piloternas och flygvärdinnas sida. Och det sättet som flygbolagen håller på, alltså som Southwest gjorde, att ljuga rätt ut om väder och förseningar, när det bara handlar om att de piloter och flygvärdinnor och pursers som inte är vaxade, om de får minst eller hot, då sticker de bara. Det kommer att finnas andra flygbolag som vill ha dem. Alltså, vad är det som händer i USA när folk börjar tvinga varandra att du får inte vara med oss, du får inte jobba om du inte tar en spruta? Det ska ju vara fritt. Det går inte. Jag ska tala om min dotter ska åka hem, som bor här nu i New Orleans. Eller i Fort Lauderdale. Hon ska åka tillbaka till New Orleans på ett bröllop. Hon vågar inte ta flygbiljetterna. American och Southwest, de bara cancellerar plötsligt 1000 flighter och liknande. Så hon kör bil istället. Det går inte att lita på det. För det är så många som inte kommer in. Men är det samma? De har inga flygmarinor, de har ingen pilot. De bara, alltså, amerikanska folket har stått upp och sagt, det här accepterar inte. Nej. Är det samma med Greyhound, Bus och Amtrak och sånt med tåg? Tvingar de, måste man vara vaxad för att få åka tåg och buss också i Amerika? Ja. Va? Ja. Alla bolag liksom, kollar de att man är vaxad? Alla som har federal, som är stats och federal. Ja. Men det kommer inte acceptera. Det är det största county vi har i Amerika. County, det är alltså municipalt område. Det är Los Angeles. Och där polischefen har sagt han kommer inte följa det här med krav på vaccinering. För annars så tappar han 30-40% av sin poliskår. Och då går hela då kommer ju Men är det inte så att det räcker när man åker buss och tåg i USA då, att man visar upp att man har antikroppscertifikat eller att man har tagit ett PCR-test, att man inte är sjuk? Måste man vara vaxad? Ja. I vissa fall tror jag, men det kan vara lite olika för staterna, kan jag säga. Jag har en vän här som är på New York, och han skaffar sig falska kort och bara vifta, och de bryr sig inte om det i restaurang och tittar på det, bara kom in. Det är ingen som följer. Det är bara några få politiker i Washington med demokraterna i spetsen som håller på det här. Och det här kommer att bli svårt på Biden att spendera alla de här fantastiska pengarna, 6 triljoner dollar. Det går inte. Nej, det går inte. Alltså. Han får inte ihop det ekonomiskt. Han kan stå och säga att ingen får skattehöjning under 400 000 dollar. Det kan han göra till han dör. Det fungerar inte. Vi har redan fått skattehöjningen på bensinpriset. Matpriserna är nu på 5,5%. Och i slutet av året kommer vara på 7%. Vi kommer att ha en inflation i Amerika på 7%. Allting kostar. Där är 17%. Turkiet har gått upp 70% i fängskriv. Där allt har gått upp. Och det är de fattiga som inte klarar av det. Det är de som flyr den här Biden-situationen. Mm. Jag hörde nu här att det blir den dyraste Thanksgiving på mannaminne, och julen ser hemskt ut med tomma hyllor och brist på vissa matdelar och presenter och annat. Det ser inte alls... Och då kan jag ju förr eller senare, måste ju en människa som blir påverkad negativt av detta, då måste ju till slut rösta rött, alltså i USA då, på republikanerna. De kan ju inte hänga kvar. Precis som i Sverige. Hur kan någon rösta på sossarna i Sverige när de ser att landet bara faller? Någon gång kommer det att vända alltså. Ja, jag ska tala om det. Vi har det här med shorting. Vi har 600 båtar som ligger utanför Los Angeles som väntar på att bli avlastade. De får inte varorna fram. Vi kommer ha shorting under julen som det är helt otroligt. Och detta innebär, det kommer ju bli alltså,
helt och hållet. Folk kommer ju bli vansinniga. Det blir bara värre och värre och värre. Och vår vän Biden, han är ju mental case. Ja, han är du, han var på en intervju förra veckan och sånt där. Och då fick han en fråga. Och då stod han upp och så knöt han nävarna så här. Och stod och skrissade. Och det är ju sign på Alzheimer, vet du. Och likadant när han går och chaplar. Han är ju ett mental case. Han gör ju bara en sak om dagen. Du, Trump hade 5, 6, 7 saker om dagen varje gång på sitt program. Han har, många dagar har han inte det. Sen bygger han $500,000 för att göra en wall och run sin sommarhus. Men där nere där vi har kaos. Vi har fullständigt kaos i the South Border. Ja, jag ser det. The border, the Afghanistan, the shortage of infant, priser, covid, allting. Det finns den ena saken efter den andra. Demokraterna flyger. Ja, det ser man ju nu också på de här guvernörsvalen och annat. Bara för att inte vi ska bli för långa, som Christer säger. Vad tror du är räddningen för Amerika då? Liksom, är det fler guvernörsval och borgmästarval på gång som kan bli, gå åt rätt håll för oss så kallat? Och är det, den första är det liksom... räddningen är att vänta till nästa år att vi har val i representanthuset och 1/3 av senatorerna. Ja. Det är 100 senatorer och 1/3 röstas var sjätte och vartannat år. Så man, senatorer har ju 6 år tid. Ja, just det. Representanthuset tar 2 år. Så de röstas om varje annan. När vi får kontroll över representanthuset och senaten, då kan ju Biden inte göra. Är det både de valen nästa år? Ja, 1/3 av senatorerna. Och hela representanthuset, 435. Nej, men jag menar, GOP kan ta kontrollen över både senaten och kongressen. Och sen när de tar kontrollen över senaten och kongressen nästa år, vad kan de göra då under tiden tills Trump flyttar in igen? Det är de som bestämmer vad som ska diskuteras. Och vad som ska klubbas igenom. Du vet, de är uppdelade i kommittéer och justitie och allting. Den som har Speaker of the House, de har ju the chairman, och han bestämmer om en fråga ska tas upp eller inte. Så Biden har inte några frågor som tas upp överhuvudtaget. Men alla pratar om att Pelosi måste bort, men jag tycker inte att Mitch McConnell borde få vara kvar heller. Han är ju en jävla rhino, den ju. Ja, men du börjar som alla politiker de vänder. Nu stöttar han Herschel Walker, den här berömda fotbollsspelaren, Dallas Cowboys fullback i Atlanta. En svart kille. Och jävligt, jävligt sympatisk. Och nu stöttar han honom. Trump stöttar honom också. Jag ville bara avsluta här nu, så kan vi prata mer i nästa avsnitt. Och nästa avsnitt ska jag börja med att be dig berätta lite om ditt liv och vad du har jobbat med. För det är en spännande historia, men det hinner vi inte idag. Däremot kom jag in på det här med Let's Go Brandon och annat. Har du sett? Jag såg en intervju med Trump. Han var hos Dan Bongino igår eller i förrgår. Och han är ju skärpt som vanligt och det ena med det andra. Och nu har ju då dårarna här, du vet kanske vad journalisten är, hon Jonas Sim eller vad hon heter. Och vi har ju då den käre Wolfgang Hansson och massa andra. Nu går de ut i svensk press igår och i förrgår och skriver här, Göran, om du inte har sett det, att vi har, enligt CNN då såklart, allting är enligt CNN, de förstår inte, hur kan Trump inte sitta i fängelse? Hur har han inte fått livstid? Eftersom han har skapat och är skuld till den värsta insurrection i Amerikas historia den 6 januari i år då. Hur kan han inte sitta fängslad för att han har gjort det där hemska brottet? Och om han någonsin kommer till makten igen så kommer han aldrig lämna tillbaka den. Alltså du vet, de vröker och sig galla. Så att hela Sverige nu igen bara hoppas att inte Trump kommer tillbaka. Ja, men så, för det första ska du veta att CNN har ju sjunkit så djupt i tittarsiffror. De har inte på 3 veckor haft över 1 miljon tittare på något program. Medan då Tucker, Ingram, Hannity, de har 3-4 miljoner. De har inte, och sen när det är något speciellt så är de uppe i 10-11 miljoner. Nej. De
CNN har ju tappat fullständigt. Det har ju gått så långt att den här killen, Brian Stelter, som är Jeff Zucker, som är chairman på CNN, han, det är hans man, han har den här reliable sources. Han har inte haft över, han har 450-520,000 tittare. Du vet, det här är podcast som Joe Rogan, en känd kille från Los Angeles. Han har 1,2 miljoner tittare. CNN, som är vår hela jävla amerikansk skog på alla flyttar, de har... Det är ingen som tittar på dem. Ingen som bryr sig om dem. Nej, men det är ju... Det är ju... Och så läser man i svensk tidning barnsinne. Då blir man ju halvt barnsinne. Ja, men det är det som är så, det är det som är så tråkigt här. Att det är liksom ingen svensk journalist som verkligen... någon gång säger enligt Newsmax eller enligt Fox, för de har bestämt sig att det är Trump-kanaler och det är bara lögner och alltihopa. Men jag vill bara avsluta och nämna detta och se hur du kommenterar detta. Det har ju visat filmer nu inifrån Kapitolium där man ser att 90% av alla som är där, de går ju bara omkring helt lugnt och tittar på tavlor. Någon tar en selfie med en vakt och någon snackar med en polis och någon tar en kaffe. Alltså det som hände med de här värsta som gick in och det blev lite bråk där och de sköt den här republikan, vad heter hon, kvinnan här, militären. Ja, men det han har inte blivit åtalad. De har gömt undan honom. Han var ju polis för Capitol. Det var raka motsatsen än Trump. Och Trump sa ju, det är bevis om Trump att han har sagt att det här måste stoppas och allting i 2 timmar. Varför? FBI, all kriminell har ju undersökt nu i 67-8 månader. Och ingen har någonting på Trump. De har ju ingenting på Trump. Han har ju försökt att stoppa det. Och så går de svenska journalisterna ut och säger så och så. Är det. Ja, det är fruktansvärt. Det är rena rama ljugeriet att folk får lov att skriva sånt. Den här Wolfgang Hansson har ju 4 år inte gjort ett skit när han snackat dåligt om Trump. Han har inte sagt ett enda positivt ord. Och vi som bor här, vi tycker ju väldigt förtjust. Han blev bara starkare och starkare. Han alltså, kom inte hit Wolfgang Hansson, stanna i Sverige. Han är nog redan nu som jag ska vara helt ärlig. Men i alla fall så... Stanna i Sverige för fan, vill du inte ha den? Nej, han är fruktansvärd. Och de andra också, allihopa, Lindberg, alltså hela presskåren i Sverige, alla som skriver om Trump och de nya ungdomarna, de blir bara inlurade i detta. Alltså det räcker ju med att titta på vad Trump sa på den här dagen då, att det skulle vara, vi ska visa att vi i partiet som är bakom icke-våld och fredliga demonstrationer. Men sen finns det ju ett brev och en e-mail också där Trump begär både stark polisstyrka och till och med lite militärpolis. Och Nancy Pelosi struntar i det, för hon ville att det här skulle hända. Hon hade kunnat sätta in den polisen som man gör vid alla sådana här tillfällen när man vet att det ska vara stora demonstrationer. Det är till och med Trump-supporter som står på trappan och skriker till polisen. Jag såg filmen häromdagen. Why don't you do anything? Varför gör ni ingenting? Varför låter ni bara dem gå in? Var är polisen? Och, så det var ju liksom bara en handfull personer som borde sitta fängslade för detta. Istället sitter det fullt med oskyldiga, häktade nu, ända sedan dess. Utan rättegång, utan någonting som kallas terrorister. Bara för att det är trespassing på sin höjd. De ska få lite dagsböter för att de olagligen gick in där. Men de sitter alltså häktade som terrorister. Det är fruktansvärt hur de beter sig, kan jag säga. Tänk då på att demokraterna, den där McCallum, han kallade ju parents, alltså föräldrar, terrorister. Han kallade ja. Att de skulle gå upp och sa ifrån att vi... vill ha mer kontroll som förälder över vad våra barn ser. Vad som har hänt under covid, om man får stanna hemma. Och då har plötsligt föräldrarna sett vad som står i läroböckerna, vad som är kritik eller report. Då ser de att det här är inte, det är inte undervisat. Det var en liten flicka som kom hem till sin mamma och frågade, mamma, varför are you evil? Alla vita kvinnor är evil, hade läraren sagt det. Men det kan man inte lära den visa till 6-åring. Det är samma indoktrinering som de har i Hamas i Palestina. Ja. Är det ser du väl här nu, vi har ju tagit hem ISIS-kvinnorna här nu som ska få bidrag och deras barn. Alltså vi kan gå in på det en annan gång, det är fruktansvärt det som händer. Vi kan ju faktiskt göra så, Jan, att vi kan ju faktiskt ta ett program
inom några dagar igen eller nästa vecka senast och prata lite grann om ditt liv och din karriär, för jag tycker det är en spännande historia om du vill berätta den. Plus att då kan vi prata om Sverige, för trots allt är du från Sverige, och när du ser mina avsnitt och Christer och så blir du väl lite förskräckt över vad som händer här också. Nej, det blir jag inte. Som man säger på engelska, I love Sweden. I think Sweden is a fantastic country. Without doubt. But I also feel in a way more at home in America. It's easy. You can talk to anybody. You can sit down. You can sit on a park bench. If somebody sits down beside you, you start talking. We're not so tight. We don't have the squares. We have flexibility. So I love Sweden, but I also love America. Men det är det vi kan, det är det vi kan få. Med och avgör. Nej, men jag menar det som du uttrycker ibland och vad som händer i Sverige. Det är inte så kul det heller. Men vi tar det i nästa avsnitt i lugn och ro, så får vi stoppa här nu. Så det inte om du vill så kan vi också ta den här diskussionen. Vi har ju knappt några muslimer här nere. Nej, det var det jag menar. Det var det jag menar. Jag har ju ingen, ni har ju inga som går i, ja, vissa människor säger på svenska sotsäcken, de här svarta som de har på sig. Och hijab på huvudet. Vi har ju inte sånt här. Det, alltså, Florida är inte normalt som det var i Sverige. Ja, nej. Vi pratar mer om det nästa gång. Det inte blir alldeles för långdragna. Folk vill ha lite lagom längd på avsnitten. Men det var intressant att höra detta här. Och vi kör vidare snart igen. Så att, det var ju typiskt att man fick se din son där ta på sig solglasögonen och solen lyser in. Och precis som du säger, det är så man vill ha det. Själv får man sitta i Falafel City och ja, det är sol här med, men det är inte lika varmt kan jag säga. Så att, vi har bara... Vi ska ha 85 grader idag. 85 grader, det är, vad är det, 31 grader? 31. Då har vi 45 då, 12. Ja, men det är bra, Göran. Det var kul att se dig då igen. Vi hörs snart igen då. Tack igen. Bye. Ha det bra. Hej. Lägg inte på förresten.